Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figen. Och det här är The Hunter Call of the Wild. Där jag ska ut och jaga lite med hagel idag, det har jag typ aldrig gjort. Och jag ska köpa en bana jag typ aldrig kör. Med oss har vi självklart lilla Bosse som ligger här och vilar. Och ett sågverk någonstans. Här har vi en 12 gauge med, jag satt på sån där sikte som lyser lite. Och där kör vi birdshot, steel birdshot, som är miljövänligare. Spelar ingen roll i spelet, men ja. Här så kör vi buckshot med den här 3-rounder Nissen Pissen som heter så mycket som Nordin 20 gauge är det. Och sen så har vi vår kära drilling. Ja, den kör vi slugs med faktiskt. Och sen så kör vi de här 9,3 × 7,4 R. Så då har vi liksom täckt upp allt här, tänker jag. Så här har vi drillingen då. Upp, och den har vi även scope till. Så då ska vi bara ut och jaga. Och se vart vi ska. Jag har inte som sagt inte varit jättemycket på den här baunan. Där har vi Sitja för övrigt som kom in på servern eller jag bjöd in. Vi börjar väl häråt så får vi gå sakta men säkert. Vi har ju liksom ett roadie där, men det är inte jätteroligt. Ja, just det. Det har jag också med mig. Vi hittar rätt här. Kanske sätta upp det först. Det är då lite lures. Sätter vi väl dig på femman. Deer bleat. Road deer och wild boar. Så har vi lite grejer där. Och så kan vi ta lite det också. Så har vi gjort det. Då sätter vi igång. Kom nu, Bosse. Det betyder att du ska hit, hörru. Hörru, kom hit. Ja, du är duktig, säger vi. Så. Nu går vi. Då har vi kommit till vår första punkt här. Och det var ett litet tower. Men det kan vi bygga upp så vi gjort det i alla fall. Vi har bara hört lite honor här omkring, typ. Det är väl det enda. Så frågan är om vi ska rensa hela Rathenfeld eller om vi ska gå vidare. I don't know. Hörde något ljud åt det här hållet och sen inser jag, fan, jag sitter ju precis i vindriktningen. Så att vi tar oss hit och så går vi till den här från vägen och här så får vi se om vi hittar något roligt. Kom på att jag missade en caller också för räv. Glömde bort rävarna. Där skulle vi vilja skjuta, va? Det blir det inte. Just nu gör det väl. Jag tror aldrig ens fått dem att landa. Jag har glömt bort att de ens existerar, kanadahässen. Ja, otroligt segt nu. Jag har hållit på i 20 minuter och inte hittat en enda hanspår faktiskt. Sen vet jag inte varför jag börjar med den här dialekten. Det bara blir så ibland. Jag är egentligen från Örebro och ska tala så här. Nu kommer de asen igen och hånar mig. Nu har vi äntligen ett handjur här på G. Det är en fallow deer. Vi ser när den popade sist då, så att vi kan se om den ens är i närheten, tänker jag. Sen glömde jag självklart att jag köpte en sån här fallow deer legobit. Eller vad ska jag kalla det om? Det låter som Lego som rasslar. Varför försvann spåret här, okej? Men jag glömde ta med den. Det är ju dumt. Det här är ju ett sådant här udda spår. Och det är här man skulle vilja säga till hunden. Du, spåra på den. Så. Men då är det bara searching for blood. Jag skulle vilja att han spårar liksom djuret i sig. Eller hur? Du hittar ingen blod. Nej, du är duktig ändå. Du gjorde ditt bästa. Här har vi egentligen lite bajs. Ska vi se. Very fresh, okej. Okay. Jag har ett red deer helt plötsligt, men det är en female. Alltså jag har ju en feeding zone här. Undrar om man bara gick tillbaka till den och sen blev skrämd igen eller något. Eller om de blir skrämda av hundar där, jag fattar inte. Det har aldrig varit med om så här lite djur. Det har gått 36 minuter. Jag har suttit och kampat den här, det som känns som en kvart. Jag får vandra vidare. Alltså. Bosse, du kan komma nu.
Jag tror jag aldrig varit med om så jädra lite djur. Upp, djur, äntligen. Tog en minut där. Ett red deer. Det funkar inte jättebra där med, vad heter det? Hagel, va? Det är ju sluggen i så fall, tror jag. Sluggen har vi. Ja, något vill jag ju skjuta. Det har gått 44 minuter, liksom. Kan det vara 50 meter? Får något. Sorry, damen. Bosse, nu får du lite att göra, ser jag. För sig så ser jag ju henne, men... Det gick hon ner. Bosse! Sök! Bosse! Fan är du? Där är du. Du får en kaka sen, vet du. Jag kom på att jag tog... Eller, jag kom ihåg att ta med mig godiset till hundjäveln. Är det skalltack också? Där ja! Duktig vove. Så. Här får du lite godis. Hörru! Och se! Titta på mig när jag talar med dig. Varför? Och se, sitt! Det här är störigt när han håller på och flänger så. Så, give treat. Hörru! Så, varsågod. Duktig vove. Och så vidare. Här har vi i alla fall ett djur. Jädra dum träff ändå. Men. Allt är godkänt på den. Alltid något. Då ska vi se vart vi ska. Då går vi vidare idag. Om inte vinden är med. Då går vi västerut helt enkelt. Ah, ja, ett djur. På 46 minuter. Skitbra, Bosse. Okej. Okay. Ett djur precis här. Bovelig. Vet inte ens vad det är. Jag skrämde han lite när jag visslade, va? Det är flera fall av det som... Det var det en som såg hunden i alla fall. Undrar om det är samma nisse som jag trackade förut. Fan, vad tätt befolkat, håller jag på att säga. Tätt bevuxet det var här. Oh. Jag har ju lust att ta... will hold like a wolf on command, bara för att det är roligt. Men... det här är svårt. Vi gör han till en bra spårhund istället. Jaha, vem... Fel kön, sorry. Ja, det är otroligt svårt att jaga med hagel för att du måste ändå ta dig så jävla nära djuret för att få en bra effekt, va? Så jag vet inte funken om hunden alla gånger är så bra, för att även om jag tagit lying down nu på honom så kommer ju han till slut följa efter mig, va? That I don't like. Nu kommer han till exempel. Och jag ser, jag vill eller inte. Du står precis i vägen, Bosse. Det är nog en av anledningarna till att inte jaga på Hirschfelden så mycket. Det finns ju att skjuta, men jag tycker det är otroligt svårjagat. Det har gått en timma. Jag sköt ett djur innan jag startade och sen har jag skjutit ett djur on cam. Varenda handjur jag hört är den här fallodjuren. Stitcha tar jag lite djur i alla fall. Får vi upp ett torn till när det har gått exakt en timma. Klockan in-game är 10. Men det är bara att kämpa på. Okej, nu har vi i alla fall en red fox här. En mail i närheten. Men har jag tagit upp min caller? Nej, det har jag inte. Så vi får försöka smyga på honom. Vi säger till Bosse, lägg dig ner. Och så kommer du inte... alldeles för nära, så ska vi försöka smyga. Hoppas på någonting. Vinden ligger fel. Det här blir bra. Yes! Är det så här? Det är hunden som håller på. Ligg ner, Bosse. Han trodde det var ett djur jättenära nu.
Jävlar, du skräms då. Det där måste väl vara ett träff och vara det räven, frågetecken. Bosse, du gör jobb. Där har vi den ju. Jag vet inte vad jag sköt på om du... Jag trodde det var där först. Ska vara ärlig. Det var det inte. Och jag sköt med birdshot. Idiot! Fan. Fan. Jävla skit. Hoppas nu jag inte träffa. Vart fan är Bosse då? Där borta någonstans. Här är blod. Ska till very low. Ja, Bosse. Där är du. Jag vet knappt vad jag sköt på. Det är jättedumt. Bosse, du är bakom mig. Bara så du vet. Hej då. Är det bra? Man ska inte skjuta med birdshot i det här läget. Det kan vi ju vara överens om. Döda den i alla fall. Bosse, var är du? Här är du. Här kommer. Sen då? Wow. Ja, det händer lite grejer i alla fall. Bosse där. Det är tur att man ser han på kartan så här faktiskt. Oj. Ja, jag kommer, det kommer, kommer. Där är jag, Bosse. Duttig liten vovve så. Ja, du ska få... Bosse, titta på mig. Ja, det var med rö... Med baken den låg. Det såg inte jag. Det är dumt skott faktiskt. Ja, du är duktig. Varsågod. Här har du lite... grejer så. Ja, det var ju värdelöst. Bosse, fortsätt nu. Jag skjuter ett tillskott här, vet du. Inte den är död. Men det var med rätt ammo om inte annat. Även om det kanske inte blir rätt effekt så. Gör vi mer djur. Nu händer det grejer med djuren i alla fall. Det var ju trevligt. Det är hur mycket som helst här ju. Inga kära, va? 1 timme 23 minuter. Det börjar hända saker, ja? Skam den som ger sig. Är vi tillgängliga? Nu är ju den här inte dött dock. Det lär väl dröje. Det var nice om han hade kunnat hålla kvar djuret nu. Om vi hittar den, liksom. Åh, oh, hej! Det är svårt med hagel, alltså egentligen måste man ju vara mycket närmare för att det ska vara effektivt. Att se hur vi träffar här. Men jag får ju lite shotgun-score om inte annat. Här fick vi ett bra träff tror jag. Vital organ hit till och med. Bosse, du fortsätter göra din grej så kommer jag snart. Hitta den där nu så får du kaka. Ska du skälla lite kanske? Ja, jag ser den inte. Vart är den, Bosse? Där, jag duttig kille, du. Första var riktigt illa.
andra var faktiskt bra träff. En lunga fick vi där i alla fall. Jädra spridning på den dock. Men godkänt. Vad bra. Den andra nissen där lär ju inte vara godkänt oavsett. Jag tror det är en klassisk The Hunter. Jag tror det är buskar. Det var det! Det känns som att man måste levela upp och få alla callers för att kunna jaga effektivt med hagel. Och sen lägga ner hunden, kolla på djur, låta dem komma till en. För att gå runt så här och jaga känns ju inte ultimat med hund. För att man måste vara på så nära... Nära distans, va? Kula! Kollade telefonen, så kom den där jäveln och sprang precis vid mig. Delvapen. Men han har polare med sig. Hallå, så... Oh, bam! Den där grejer. De gick in i mig. Vad står där? Hehe! Okej, okay, vi börjar med Pippi Lotta här, så ska vi se. Men det var inte god... Jo, den var godkänd. Träffa halskotan där. Sweet! Ja, jag hör det. Där ligger den. Där ligger en annan. Sits! Ha, kolla vad vi gör här. Jävlar vad han laddar dem sakta, annars hade vi fått ett par till där, va? Ja, det där är inte godkänt. Vi skulle tagit den från sidan förstås. Träffades ut dem lite i huvudet där. Eller det räknas inte skallen. Den bara nuddade han lite. Gick det för dig då? Här är vi hanen. Heller inte godkänt. Men du var en liten fjärta, alltså. Vad hade du varit? Silver. Fick vi lite rabbit i alla fall, va? En bra träff. Smack. För att det är inte två år, tyckte jag. Och så. Veta. Hittar du något? Nej, du hittar bajs. Sluta hitta bajs. Jag får mig sköten till. Du hittar ingen, eller? Nej, okej. Okay. Det är väl så, Bosse. Du är ändå duktig. Du hängde med här i nästan 2 timmar. Där får du lite godis. Så, varsågod. Då ska vi se. Då är Bosse bildoktor här. Level 16 i Companion och 12 i Räcker. Level 20 här, då får vi antingen willing to work, increased focus, eller has a chance to highlight the wounded animal you're tracking. Det låter skitnice faktiskt. Det ska vi nog köra på. Och jag har ju en skill point här. Vad trevligt. Vad trevligt. Vad ska vi ha den då? Reduces noise tycker jag låter bra. Eller... Kör nog den. Vi kör på den. Vad har vi här då? Vi kör på den. Yes, nu kommer kaninerna. Nej, du är inte kanin. Hallå så. Här står jag och ser osynlig ut, tycker du? Det är så där det ska vara, liksom. Schmack, det här är perfekt jädra träff, skulle jag säga. Så kan det vara. Jag hoppas ni tyckte om det här avsnittet. Blev lite annorlunda. Lämna förslag på vad jag ska jaga nästa gång. Och hur jag ska jaga här med lille Bosse. Tjej! Så ses vi i eftermiddag i något helt annat. Ha det gott nu. Hejdå!